Ja, det är bra XP i alla fall kan man ju säga. Ja, det... Ja, den här regionen klar då. Back to the ocean. We go. Ska vi fastravla dit? Ska vi fastravla dit? Jaha, ja. Då ska vi ut och åka på Tiny Bronco här igen då. Howdy. Our carriages will get you where you need to go. Well, I say our, but I'm not a regular employee. I only fill in from time to time whenever the farm I work is... Under Union. Ja, tack. Party level increased to 9. Under om 10 max. Och innan vi drar iväg här, man vet aldrig vad man stöter på om vi hittar en till sån här piratskatt. Med en halv svår fiende, då är det lika bra full tankat på HPMP. Yes, sir! Ja, skönt. Två regioner då. Återigen fullt klarade. Hoppas inte att det kommer någon mer skit här sen bara. Nu ska vi se. Innan vi beger oss tänker jag kanske vi ska kolla igenom. Har vi assessan? Men då hoppar jag upp det lugnt. MP upp, skill materia. Bara se om vi har maxat någon här. Healing, den är maxad. Den är bra. Bra. Och är inte den här då? Hades. Minus 30 defense. Ja. Bird of Prey. Hur ser det ut hos dig då? Du har inte maxat, inte maxat, inte maxat. Enemy skill har vi. Assess, det är bra. Där. Ja, men det ser bra ut, det där är bra. You ready to jet? Yep. Men överger vi alla... Åh, där stod ju Vincent där borta. Överger vi alla minispelare i form av delfiner och grodor. Moonstone. Men då har vi kollat kartan lite snabbt här. Vi har ju sig den där jävla fågeln där borta som vi säkert kommer behöva komma till på ett eller annat sätt. Jag tänker om jag följer den här... Cannot proceed further with the tiny bronco. Så borde vi komma till den norra krysset förr eller senare. Där borta såg jag någon lila flashigt-aktigt. Det såg ut som att det var något mer åt det här hållet. Trots att jag inte riktigt vet vad den där Jetsam, Pirate Jetsam är till för henne så. Det är väl här den såg ut att vara. Då får vi se om det är lika visuellt avblockerat här som... Det var söderut.
Okej. Vem bygger statyer ute på havet? Det var lite dimmigt där, så vi kommer inte vidare. Ska vi till den där lilla... Den här lilla ön. Jag tänkte jag skulle följa kustlinjen här ända tills vi viker av inåt igen. Ja, vi åker hela vägen ner innan vi vänder upp då. Ja, vad soft det här spelet. Bara sitta och cruisa med en båt. Nej, det såg ut som att det var någon ubåt som hade sjunkit. Här blir det mörkt. You cannot go further. Nu såg jag en lilla bunke här, om man säger så. Yes, så jävla träffsäker. Vi får se om vi kan komma i land här någonstans då. Men. Jag trodde jag skulle typ behöva komma i land och sen typ springa upp, men kanske på andra sidan. Där! Där har vi det. Där har vi det. Found it. Snygg vändning, Sid. Härligt jobbat! Okej. Okay. Fall om vi har ett missöde här så... It's a sea dragon! Weakness is lightning. When enveloped with galvanizing flame, it will unleash powerful, fiery counterattacks. Poisoning it will quench its flame and pressure it. Only lightning aspected attacks will fill the stagger gorge. Okay. Okej, okay, har vi något bio? Oh, vi har bio. Då slänger vi på bio då. Okej, okay, så jag... Och fortfarande bara lightning attack, så då är det väl Juffy. Nu ska vi se, throw. Där, och så ska vi ta... Så är det inte bara lightning attacks. Jag kan inte mena att det ska vara... Det är Tifa som har den. Ja, nu är det. Okej, Tifa, du får
Då byter vi till Cloud så får Cloud hila här. Magma Roar. Där är det inte. Nej! Fan. Jag brukar alltid misstajma så här. Så, got it! Vi fick ju, såg inte mycket XP vi fick, eller? I'm disappointed! Nej. Mycket Mogge medals. Då har vi två relics uppplocka. Kan vi inte... Oh, kan vi hoppa ner? Vi behöver inte klättra ner. Jag tänkte vi healar upp här för säkerhets skull för att det kommer någon mer fight. Jag vet inte om vi vågar ge oss iväg och försöka hitta en till. Pirate relic. The goat! The greatest of all time. You ready to jet? Yeah! Okej, då har vi två jävla pirates crap till här då. Och ena verkar vara hyfsat nära. Den verkar ju vara typ här. Här någonstans. Så då vet vi att då kan vi bara... Ska vi ta den långa vägen runt för att se om vi liksom hittar... Om det finns någonting... Roligt av världen och så här liten... Loot så här. Goat paw! Nej, ett snyggt kanon ut sådär då, får man säga. Om man orkar hålla på att ta en massa såhär fotomod, då har man nog säkert en rätt schysst bild här framöver. Om man väljer att ta från den här vinkeln någonting. Loseraktigt. Jag håller med. Fotomode. Jag har svårt att se varför man bara... Åh, nu vill jag pausa spelet. Försöka typ vrida vinkel, använda någon ram och grejer. Det för att försöka ta... Oha, nu svängde jag upp där. Inte svänga. Jag har... svårt att se att det ger mervärde i ett spel på något sätt, om jag ska vara ärlig.
Oh, här är hon ju! This one was easy. Och då är... Nu har vi kollat kartan här då. Då kändes det jävligt surt att på något sätt att jag inte kunde komma in dit. Det måste jag ju kunna. Det måste vara typ där kanske. Jag trodde att det var här. Vi måste ju kunna komma här någonstans. Ja, det är ju uppenbart att jag gjorde bort mig där. Åka ner där igen. Det är ungefär som att man ska fiska i alla spel. Helt meningslöst också. Det där ser ut att vara typ någon liknande drake. Item då. Vi tar en äter på en tifa här. Ja, så har vi nästan maxat. Nu är vi nästan förberedda så gott det går. Om det inte är ett fiskespel, då borde fisket i spel förbjudas. Weakness wind. Alternates between a low voltage state and a supercharged state in which it continually emits electricity. Attacking it while it's supercharged will cause it to unleash a paralyzing bolt of lightning, but it also pressure it exploiting its weakness with a strong wind. Exploiting its weakness with a strong wind attack will generate electric charge, while also make it susceptible to being pressured. Okay. Okej, har vi Aero här? Nej, det har vi inte. Ska kolla vem jag har gjort för det. Aero. Yes. Aj, motherfucker. Damn! Har vi... Nu måste vi börja tänka på vår välbefinnande. Nu tänker jag inte använda lightning för nu. Stagger vi honom ändå. Juffy... Blindside... Juffy spells... Alltså, det är brutalt vad Cloud blir slaktad här. Okay. Byter vi till Cloud. Även om du får stryk ska du få heala lite här. Du backar undan. Undrar om vi kan ta träffa en limit break här. Bara... Om vi använder den till.
Yuffie spells. Sluta, kom igen nu. Aj då, den här gjorde ont. No way! Ja, vi byter Cloud och hoppas att du kan. Spel Kuraga på Yuffie. Pröva en limit på en bloodbuff där. Ska vi se. Nu är det lugnt. Död. Nej, fiskespel är ett jävla otyg alltså. Alltså inte fiskespel i sig, utan fiske i spel. För att man ska kunna typ fånga upp någon fisk. Och när man har fångat upp fisken så ska man typ tillaga den. Och då behöver man ha plockat massa olika former av frukter eller grönsaker i det där jävla spelet. Och sen när man sitter och fiskar och fräser framför en jävla lägereldar, då ska man tycka att det är helt fantastiskt roligt. Och det är det utvecklarna kallar bra gameplay. Kan vi inte typ fast travel? Oj. Det var skönt om vi kunde typ fast travela hit nu. Det kunde vi. För vi ska slagga oss in den här nu. Innan sen ska vi hitta... Ska vi se vart är den då? Den är här, är stor här till höger. Welcome to the Royal Coast. Please welcome. Need some... Ska vi spela på piano när vi ändå är här? Jag såg att det var någon typ så här symbol på, vad heter det? Killen här. Blinda killen. Would you care to share? Of course the path to, which is why I... Men det är någonstans, jag har inte hittat ett så här pianohäfte någonstans. Jag som ändå känns som att jag har spelat det här spelet ganska noggrant. Fel bro. Nej, till bron! Fan, Vincent, han såg inte där uppe heller. Vad har du gjort av Vincent, grabben? Har du dumpat honom på en ö? Yeah, ready to jet! Nu ska vi hitta nästa då, sista krysset här på kartan. Treasure map. Ja, nu ska jag inte göra bort, men nu ska vi följa kustlinjen. Det är här nere vi ska. Nej, så överlag, det finns ju även i det här spelet massa jävla gathering man ska kunna plocka upp och grejer för att göra items och shit. Tycker inte riktigt det fyller någon bra funktion i spelet i sig. Och här är det ju bara där. Yes. Och då om vi följer den här linjen nu, då borde vi förhoppningsvis... Där är den röda. Jag ser den röda cirkeln där.
Hur kunde jag missa den här öppningen? Den var ju helt jävla uppenbar. Fan vad trög jag är. Han ser arg ut. Jag tycker alla som man möter som har horn, de ser arga ut. Precis. Du ser jag. Assess. Inflicting enough damage by exploiting its elemental weakness will pressure it as its battle progresses will grow. It will grow incensed, its power intensifies with each short it emits, reaching at apex after the third. Okej, okay, då har vi återigen så är det ju varit ice. Så blissar. Pressure it, så stagger it menar. Den här fighten är inte direkt supersvår. Här då. Cloud dog. Det var som fan. Spells! Ja, det var Blizzard. Inte okej. Fan om man... Okej, vi tar limit och cross slash här så har vi det gjort här. Fighten över. Så. Nu fick jag kontroll. Mer Moga medals. You know it. Oh no, fast travel unavailable. Eftersom fast travel is unavailable så kändes det som att när vi gör det här Pirate's Treasure, eller vad det är, vad vi får nu. Kanske kommer en bossfight eller något sånt där. Eller är det någonting vi ska göra? Fan vad, det här var ju schysst om det fanns så här item transmuter vi hade gjort den om man säger så. Okej, vi saknar en Wetzla Colt. Då måste vi segra den igen och vi där har vi Crosshair Compass. Hey, ja, det. Hello.
belongs to me best mates, which means you're more than worthy of taking my treasure compass. There'll be no roads on the high seas. You're at the mercy of the wind and waves, bound to their will. The ocean's a capricious lass, fickle and cruel. She'll do her best to drag you into the dance. But man or monster, it's your natives that will see you through. I treated mine with respect, and they stuck with me till the end. Of course, there was no shortage of sturdy dogs who had out for us. But instead of hanging the jig, we laughed. Varför var rösten så låg på Red här? Trust in your hearties and yourself. And when all else fails, let that compass be your guide. May your spoils be plenty. Yo ho, me hardies!